helt enkelt. Ja, vi smiter över här till Marcus West. Han har sin hejaklack här idag, hör vi tydligt. Ja. Vi ser det ligger lite ankdelar i kastrullen här och små puttrar. Ja, visst. Han har varit rätt lugn idag på morgonen tycker jag. Hur känns det idag, Marcus? Det känns bra. Ja. Lugnt och sansat. Det är en helt vanlig dag på jobbet. Det är en helt vanlig dag på jobbet? Ja, lite mer folk som står och kollar, men det är väl inte hela världen. Vad är det som kommer att göra din ankrätt att sticka ut? Hur tänker du när du kreerar den? Jag tror att den kommer vara godast bara helt enkelt. Det är liksom, jag håller den ganska enkel i enkla tillbehör och gör en klassisk apelsinsås. Jag tror bara att den kommer vara godast. I smakerna. Det är mest fokus på smak helt enkelt. Ja visst. Det blir så när... Tycker jag i alla fall, när man lagar mat så är det väl där fokusen ska ligga. Mm. Sen kan man väl hålla på och trixa mycket man vill, men liksom, sätter man inte smakerna så är det väl ingen idé att ställa upp och tävla. Liksom. Nej. Hur ser du på själva momentet att du ska tranchera ankan framför juryn? Ja, det ska bli spännande. Får se hur många fingrar man har kvar när man kommer tillbaka efter den trancheringen, höll jag på att säga. Men... Jesper i första köket, han har ju då haft det som personalmat nu i en månad och trancherat 300 ankor. Ja, då hur har du laddat upp? Då har han ungefär trancherat 295 eller mer. Okej, okay, du har kört 5 stycken. Ja, men det blir väl något sånt kanske. Och de blev bra? Ja, de var väl goda i alla fall. Jag vet inte. Ja, det räcker ju gott. Ja, det känns som du har väldigt bra kontroll. Allting är igång, det puttrar överallt. Ja, visst. Ska vi säga ett par ord om skrejen också? Ja. Du kör en smörbakad skrej med halstrad pilgrimsmussla som serveras med broccoli och sjökorallkräm. Broccoli, syrad gurka, purjolök, pepparrot, hasselnötter samt en rostad gräddsky. Ja. Hur så, kom du fram till det? Ja, hur kom jag fram till det? Det var en bra fråga. Jag vill ha en rätt som är grön och vit. Så jag gick på färgerna där. Mm. Och sen mycket levande sås. Det händer saker på spis, liksom, det händer saker i såsen. Det är mycket färger i den och liv. Så det blir ett härligt spel för ögat på den i alla fall. Liksom. Och samma sak där och bygga mycket med smakerna. Och broccoli är gott liksom. Jag måste nu är brösten, du håller på att steka den nu. Du lägger dem i kallpanna. Ja, lägger dem i kallpanna. Steker dem på svag värme. Och häller av fettet allt eftersom. För de är ganska feta de här svenska ankarna. Ja. Släpper mycket fett. Häller av fettet allt eftersom. Och så är det målet att man ska få något sånt här. Fast lite krispigare strax. Sen bakar vi av dem i ugnen på låg temperatur. Låter dem vila ungefär 45 minuter. Glazer dem med en liten apelsinglaze. Värmer upp dem med salamandeln igen så de blir krispiga. Och ankfettet du häller bort, använder du det något? Rostar koka potatis, rostar potatisen i ankfettet sen. Låter härligt. Mm, det är gott. Vi kommer tillbaka till dig om någon timme och tittar till dig. Ni är välkomna. Kör på. Tack.